Alltså jag startade den här bloggen med att jag typ precis har bölat sönder. Det är så töntigt, jag vet det. Och jag vet att jag typ har suttit och bara så här i podden och bara, varför ska man på kameran när man gråter? Nu trodde jag dock att jag hade gråtit färdigt, så det var därför jag satte på kameran. Men det hade jag visst inte. Men alltså ni vet, jag bara kom in i så här jobbiga tankar typ. Alltså skitjobbiga tankar. Det bara typ kände så här, jag saknar mig. Jag saknar mig själv typ. Nej, alltså John sa en kommentar idag som fick mig upp. Gud förlåt, jag skulle verkligen inte gråta. Det var inte därför jag satte på. Vänta. John sa en kommentar idag när han kom hem. Och bara så här, fan Clara, du känns bitter typ. Man ska ut och käka med några kompisar. Och jag bara, ja, gud vad, vilket lätt liv du lever typ. Jag sa någon sån kommentar typ. Och jag tror faktiskt att jag, man, alltså, eller jag känner så i alla fall att man, just nu känner jag mig, endast min mamma liksom. Och jag älskar att vara mamma, så missförstå mig rätt. Jag älskar att vara Ivys mamma. Och jag vill inget annat än att vara mamma liksom. Men det kan också göra att jag saknar mitt gamla liv typ. Jag saknar, det låter så töntigt när man säger det, men jag saknar mig själv typ. Jag saknar mig, jag saknar vem jag är. Vem jag var snarare. Jag vet inte vem jag är typ längre. Mer än att jag vet vad, vem jag är i relation till John och vad jag vill att göra. Och vem jag är som mamma liksom. Vem är jag? Jag vet inte längre. Och det kändes hemskt typ. Gud förlåt, jag skulle verkligen inte gråta. Ni vet att man bara känner så här. Det bara blir mycket typ. Och det har varit en period nu där det har varit så här att, aj, vi sover inte. Ingen av oss får sova. Tålamod är på noll. Så vi har inte heller kunnat ha liksom någon kvalitetstid tillsammans. Och typ så här, magen växer, tuttarna växer, bröstvårtorna växer. Man bara känner så här, man känner inte riktigt igen sig själv. Kläderna passar inte som man har. Man bara känner typ att så här, vem är jag? Vart är jag? Var är Klara liksom? Jag saknar henne typ. Jag kommer säkert känna att jag inte kan lägga ut det här ändå, men jag kom bara till en point. Nu börjar jag lugna mig. Jag tror bara jag kom till en point att den där kommentaren från John triggade igång någonting i mig. Jag kände så här att jag vill inte bli bitter. Jag vill inte känna så här. Jag vill inte inte unna John att gå ut och träffa några gamla barndomsvänner så här. Jag har varit under hela vår relation liksom så här, gå ut älskling, ha så kul. Och jag tycker det är jätteskönt när han går ut, för jag tycker det är skönt att få egen tid också. Jag tror bara typ att så här, jag kan inte låta bli att lägga kommentaren, för att jag känner att så här, när fan gjorde jag det senast? När gjorde jag? Och det är inte så att han inte låter mig, utan jag gör det ju inte. Och det är det, alltså felet ligger ju hos mig. Alltså jag tar mig ju inte ut. Jag går ju inte att träffa vänner. För det är också så här, nu är jag gravid så jag kan inte dricka alkohol. Så hur kul är det att gå ut på kvällar liksom. Alltså så här, jag gillar ju att typ ta ett glas vin och liksom så här, sitta och bli lite salongs med några vänner typ. Det hade ju varit askul. Men jag måste typ ta tag i det här. Jag måste typ ta tag i mitt liv. Och bara så här, gå ut och träffa vänner igen. Gå ut och göra saker. Gå ut och vara jag. Att så här, när Ivy sover får ju vara jag igen. Men jag tror också det här ligger till grund för att så här, jag har varit mammaledig nu. Eller jag är ju inte mammaledig, men ni vet det här att jag jobbar ju. Men jag är ju också mammaledig utan att få pengar på mammaledighet. Men ja, ni fattar. Jag jobbar ju 100% mitt jobb och är mammaledig. Och John jobbar ju, så det är jag som har Ivy 100% och jobbar. Så jag tror bara att vet, jag har kommit till en point nu. Att nu har jag varit i 14 månader. Där jag har känt att mitt jobb har fått steppa åt sidan liksom. Jag hinner inte med allt jag hade önskat att jag har med i karriär. Jag hinner inte med det jag behöver hinna med för mitt välmående. Jag hinner inte med det jag hade önskat att jag har med för mina vänner. Allt sånt, alltså allt det här hamnar liksom åt sidan. För att vi har barn givetvis, men också för att John jobbar liksom. Så jag har nog bara känt att så här,
jag måste ta tag i det igen liksom. Jag måste gå och hitta på grejer. Jag måste göra saker. Jag får inte bli bekväm som jag blir, att bara så här, nu sover Ivy, jag är trött, jag vill bara sova. Utan så här, nej fan, släng på dig något fint, gör i ordning dig, gå och träffa vänner, gör något kul. För jag mår jävligt bra av det liksom. Eller bara så här, jag vill vakna en morgon och ta en morgonpromenad. Bara jag, ingen Ivy, ingen John. Bara jag, får vara jag. Förstår ni? Sätta på en podd, sätta på musik och bara få vara jag. Jag hade drömt om att åka till Ibiza några dagar. Bara jag och en tjejkompis. Det hade varit så jävla roligt. Men det är så här, den tiden kommer. Det är inte det. Och liksom missförstå mig rätt. Jag hade inte bytt ut mitt liv jag har idag med John och Ivy och att jag är gravid med till barn mot något i världen. Men det är inte fel heller att sakna det gamla livet trots att man känner så. För jag kände verkligen så här nu, att nu när jag blev ledsen så är jag så här, vem kan jag ringa? Jag ringde min mamma. Men sen kände jag typ så här med kompisar, kände jag så här. Och jag vet att ingen skulle shama mig. Men jag kände bara så här, eftersom ingen har sagt något till mig att de känner så här, då känns det som att det är jag som är konstig som känner så här. Och att jag är en liksom dålig mamma som känner så här. Så att jag ville typ inte ringa någon heller, för då är jag rädd för att de kan bara, ah, nej, jag har inte känt så här. Och då kommer det kännas ännu jobbigare för mig typ. Men det är klart att det måste finnas andra som har känt sig att man kan sakna sitt gamla liv. Det var så jävla enkelt. Alltså, vad gjorde man med all tid? Vad gjorde man med all tid? Vad oroar man sig ens över? Vad fanns det ens att oroa sig över innan barn? Det är väl mycket hormoner också. Jag är liksom gravid och allt. Och jag tror aldrig att män kommer aldrig förstå. Alltså här, nu är jag gravid med till barn. Det påverkar inte John än. Alltså så. För att jag blir påverkad i 9 månader innan barnet kommer. Alltså min kropp förändras. Jag kan inte dricka alkohol. Jag kan inte resa på samma sätt. Jag kan inte ta Ipren när jag har ryggskott. Eller vad det än är. Så man är så låst i sig själv. Eller som till exempel John har ett jobb där han är låst. Så jag och Ivy kan inte bara resa. Jag med mitt jobb hade ju kunnat resa. Vi hade kunnat dra till Marbella nu och vara där. Men vi kan inte det på grund av John. Så jag känner mig liksom, jag känner mig fastspänd lite. Förstår ni? Att jag är mamma, föräldraledig, det är ju inte som sagt, men jag kan ju ta med mitt jobb vart som helst. Men jag är också fast här på grund av att John är fast. Ja, det är så mycket. Hur som helst nu i alla fall. Hemmet ser ut som kaos, det är skräp överallt. Och det är också en grej där man bara känner så här, snälla, varför lämnas det här till mig? Jag orkar faktiskt inte mer. John, nu känns det som att jag snackar skit om John. Det är inte faktiskt så det är. Utan John brukar alltid hjälpa till med allt sånt där. Men nu behövde han också gå. Han har suttit och tröstat mig också. Så han la väl inte fokus på att städa undan alla hennes leksaker som ligger här. Men det känner jag att det behöver göras. Och sen ska jag typ beställa mat. Jag har köpt 1,4 kilo godis från Candice. Så jag ska faktiskt bara ha myskväll med mig själv nu. Så det blir bra. Så det ska jag ha. Och sen ska jag försöka återhämta mig. Men jag bara satt och kollade på lite gamla bilder typ. Och det var då jag typ blev sentimental. Och bara kände så här: gud, vem är den här tjejen? Jag saknar den tjejen. Och jag saknar att vara jag. Jag saknar mig själv typ. Oh. Nu ska jag sluta. Nu måste jag städa upp hemmet här. Och fixa i ordning. Så det gör vi. Watch as it breaks down beside us. When we've risked everything for love. On the outside, always looking in. We'll still hold on to all we could have been. To all we could have been. Would you still take me for a fool if I lay? Give it all away for you, so take me home. Take me home. Så, nu mår jag lite bättre. Alltså jag har verkligen kommit på att det är en sak som får mig bra. Det är att det är rent här hemma. Och det behöver inte vara rent, då menar inte jag så här är det jätteäckligt just nu. Men bara så här bortplockat med saker.
Och hade ni kommit hem hit så hade ni sagt, ni hade sagt så här: det här är inte bortplockat, det är massa saker. Men i min värld är det, för annars är det saker överallt. Och om det bara ligger så att jag hittar de grejerna vi ska ha, då är jag nöjd. Men jag har verkligen märkt det, att så här, det är någonting som får mig att må bra. Att bara så här, få typ tid att gå runt och plocka. Gärna då med musik i högtalarna, typ Bon Iver. För det är liksom så här, verkligen för mig, lugn musik. Jag kan alla texter, jag kan sjunga med i alla texter. Och bara så här lugnt och skönt och bara vara i mitt och i mitt psyke, i mitt huvud och bara få gå och plocka. Det är jätteskönt för mig. Men jag hade tänkt att beställa pizza idag. Men sen bara kände jag så här: nej, jag är sugen på frukostmat. Så jag ska göra toast. Och sen ska jag ta den här, vi hade i kylskåpet en grekisk yoghurt citron. Med granola. Och sen toast och sen flädersaft. Och så har jag massa godis. Alltså jag ska visa, jag var som sagt på Candies förut. Och köpte. Så jävla gott. Och sen här chips också. Så att jag tänker att nu är jag ändå klockan typ 8:30 på kvällen. Så det är typ ingen mening. Jag är fortfarande inte 100% bra i ryggen. Men typ, jag kan säga så här, 95% bra. Alltså så att de här förra övningarna funkar. De har räddat mig alltså. Sebastian har räddat mig och övningen har räddat mig. Jag kan verkligen säga det. Men nu kan jag liksom böja mig ner. Jag kan få lite känning då och då. Men det är så mycket bättre. Alltså nu är jag ju människa igen. Jag älskar att jag i förra vloggen svimmar och typ bröt ihop. Och i den här vloggen, det första jag gör är att bryta ihop. Alltså jag ber om ursäkt. Jag är inte mitt bästa, jag är ju så. Det är bara mycket. Alltså förstår ni? Och för mig är det så här, det kommer också göra så mycket av att Ivy börjar förskolan. För det kommer göra att jag känner att jag får tillbaka mitt liv. Att jag får tillbaka vem jag är, att jag får jobba, att jag får göra, att jag får känna att jag är jag och inte bara en mamma liksom. Och som sagt, utan att innan jag skuldbelägger mig själv, jag vill vara mamma, jag älskar att vara mamma. Hade jag fått bestämma och hade ekonomin tillåtit att jag bara var med Ivy och inte jobbade en enda sekund, då hade jag gjort det. Men det funkar inte så. Samtidigt älskar jag mitt jobb och man ska inte skämmas för att man älskar sitt jobb. Alltså man ska inte mamshama sig själv för att man älskar sitt jobb. Jag älskar mitt jobb. Jag älskar att vara jag. Jag älskar att få gå ut på en promenad helt själv. Men man blir ju samtidigt så här, ska gå ut på en promenad själv, då är det bättre att Ivy får komma ut. Men ibland tror jag bara att man måste så här, sätta sig själv först och bara så här, nej fan jag behöver det för att kunna vara den bästa mamman. Ni fattar. Jag tror bara typ att så här, och det var ganska skönt nu att John gick ut och bara var ensam ikväll. Jag ska typ försöka se om jag kan se någon film och bara typ så här må bra och typ vara i mitt huvud typ. Jag hade inte ens tänkt att vlogga faktiskt. Men nu blev det så. Jag tänker mig, och välkommen till en jävla vlogg. Jag har inte glömt, jag har inte glömt det. Jag har bara glömt bort mig själv helt enkelt. Men det ska bli skillnad, när hon börjar förskolan, då är det igen Klara 2.0. Några månader tills den här kravaten kommer. Det är så sjukt. Alltså det är så sjukt. När jag tänker på att vi ska få in ett till barn i den här ekvationen, så blir jag livrädd. Samtidigt som jag blir jättepeppad. För det finns inget jag längtar efter så mycket än att bli liksom vår familj, syskon till Ivy och allt det här. Så jag längtar så mycket efter det, samtidigt som jag inte kan låta bli att bli rädd typ så här. Hur kommer man klara det typ? Men till nästa barn så är planen att John ska vara pappaledig. Och det kommer ju underlätta så mycket. Och jag tror att för mig kommer det underlätta jättemycket och för mig och min känsla liksom. Men samtidigt är det också så att John kommer ju fortfarande vara hemma med mig. För jag jobbar ju typ alltid hemma, eller på kontoret. Men sen, jag är ju väldigt mycket hemma. Och åker vi till Marbella, då är vi där tillsammans. Så han kommer inte vara pappa på samma sätt som jag har varit. Skitsamma, nu ska jag göra mat, middag. Fast det blir frukost till middag. Yes. Innan vi gör frukost måste jag bara visa de här. Jag går förbi de här varje dag. De är här i vårt kök. Det här är jag och John i New York. Alltså när jag tittar på de här så blir jag liksom så lycklig. För det här var innan Ivy kom. Och det här var en period. Vi var så fucking nykära. Vi var så peppade på att bli föräldrar. Vi var unga. Alltså jag ser typ bara så här. Det jag ser i de här bilderna, det är så här. Gud vad vi var unga. Fan vad livet var lätt. Förstår ni? Herregud, det är bara deppigt i den här vloggen. Allt är bara deppigt. Men jag menar inte att det var på ett deppigt sätt. Utan bara så här, fan vad enkelt livet var. Det var så jävla enkelt. Men samtidigt så här, med barn så är det så mycket bättre. Enligt mig. Så det är inte något jag vill byta. Men det är lite kul ibland att tänka tillbaka på. Bara så här, vad tyckte man var jobbigt förut? Vad hade man ens för problem?
Ja, nu som sagt ska jag göra mat. Där har ni sett mitt godis, mitt chips för kvällen. Och mackan är snart klar. Jorden är klar, flädersaften är upphälld. Och nu ska jag bara sätta på en feel good film. Igår så var jag faktiskt på den här The Woman King. Den var faktiskt väldigt bra, eller jag och John såg den. Den var faktiskt väldigt bra på Netflix, så den rekommenderar jag. Men nu ska jag sätta på en annan film. Jag vet inte än vilken, jag måste väl sätta mig och scrolla. Och det tar väl 3 timmar och sen slutar ändå upp med att man inte såg en film. Men vi hoppas att jag ser en film i alla fall. Och jag tänker att vi hörs imorgon igen, för nu måste min kamera ladda, för batteriet blinkar deluxe, kan jag säga. Så vi hörs imorgon igen, och då hoppas vi att det är en lite bättre dag. Jag mår redan bättre. Det var bara ett sånt där litet meltdown. Ja, hur som helst, det är livet. Och jag, som jag har sagt, jag visar er alla sidor. Och som jag också har sagt, så är det så här: jag förstår inte människor som sätter på kameran och sen börjar gråta. Nu blev det så här, och det kanske är så här det har gått till för människor. Jag var för snabb att döma, helt enkelt. För jag satt inte på kameran för jag tänkte att jag skulle börja gråta. Utan jag satte på kameran för jag tänkte att nu har jag samlat mig. Nu kan jag prata om det. Men det hade jag tydligen inte. Skitsamma, vi hörs imorgon. Och som sagt, välkommen till en ny vlogg. Vi hörs imorgon. Klockan är 08 på morgonen. Och vi börjar där vi slutade. Det är söndag idag. Toast igår, toast idag. Jag är på väg till poddstudion. För att möta upp Alice. Och efter det ska vi till kontoret trots att det är söndag. Och... prata lite livepodd och sitta på den planeringen lite. Söndagar eller helger funkar väldigt bra för mig att jobba, för att då är ju John hemma. Så då har jag ju avlastning med Ivy, så på så sätt blev det helg idag. Jag kan säga så här, ännu en helvetesnatt. Alltså jag klarar inte mer, John klarar inte mer. Det här tär på oss, det tär på oss som par, det tär på oss som individer. Alltså jag vet inte vad det är för period alltså Ivy är inne i just nu. Men vi har 2 olika dilemman som jag måste ta med er och hoppas att någon annan känner igen sig. Nummer 1 är att Ivy får fortfarande nattmat av oss. Inte att hon får mat på natten, utan hon får välling när vi nattar henne. Och hon brukar gå och lägga sig typ 7:30. Sen får inte hon mer mat förrän vi går och lägger oss. Så om vi säger att vi går och lägger oss 11 eller vi går och lägger oss 12, ja då ger vi henne en flaska välling till, typ i sömnen. Men de senaste dagarna nu så har hon liksom vaknat upp vid den här tiden. Och inte av vällingen, utan hon sitter typ vaken på sängen när vi kommer in. Och det kan gärna vara vid 10, det kan vara vid 9. Men hon sitter vaken liksom. Och när hon har fått vällingen så somnar hon inte om. Utan hon är omöjlig att söva om. Alltså John och jag är så här, vi har testat allt ut, det går inte. Hon har alltid liksom gått att söva om man vaggar lite. Men ingenting funkar, alltså när jag säger ingenting, då menar jag ingenting. Vi har testat precis allt. Och hon är också trött, för att så här, hon slänger sig, hon är gnällig. Hon vill ju sova, men det är som att så här, men koppla av och sova, men hon kommer inte till ro liksom. Så alltså, där kan hon ligga i 3 timmar, som igår så var det så här, vi gick glas 11:30. Då satt hon vaken när vi kom in, hon fick sin välling. Och sen var hon vaken 03 i natt. Och nu är klockan 7:30. Så jag har verkligen sovit 4 timmar i natt. Och det är tortyr det här alltså. Det är ren och skär tortyr. Och ni vet att man inte får sova, man blir ett monster. Och man blir också monster mot varandra. För man har ingen tålamod, båda är trötta, båda blir irriterade. Alltså det är skitjobbigt faktiskt. Så ett dilemma är ju så här: sover hon för mycket på dagen? Men hon har redan en nap oftast. Alltså 90% av dagarna så sover hon bara en gång per dag. Och då brukar hon sova typ 1,5 timme. Men nu de senaste dagarna har hon i för sig sovit 2 naps. Så jag ska testa det idag. Men då måste jag ju senare lägga den första näpen, så att inte vakenfönstret blir för långt tills kvällen. Så det är i så fall det försöker vi kan göra. Sen kan vi också sluta med vällingen. För vi vet att många är så här, nu behöver de inte välling vid den åldern liksom. Men det är också så här, ska man ta den fighten nu? Eller ska man ta den fighten i så fall när vi har kommit ur den här fasen? Men sen har vi till problem som har hänt 2 nätter i rad. Inte igår, men natten innan och natten innan det. Att hon bara plötsligt inte vill ha vällingen. Hon vägrar ta vällingen. Hon gråter i panik när hon ser vällingen typ. Och sen blir så här svårtröstad, säger man. Mm. Hon kan bara sitta och gråta. Typ som att det är nästan så här nattskräck. Som att hon inte är vaken, förstår ni? Och hon är så här jättesvårsövd. Vill inte ha vällingen, vill inte ha någonting. Kan bara bli arg liksom. Och sen går det över. Men jag vet inte vad allting det här är. Det har bara hänt om som sagt 2 nätter.
Så det är inte the biggest problem just nu. Utan the biggest problem är det problemet jag sa. Men det där med att hon gråter är lite obehagligt. För att jag kan ibland känna sig, har hon ont någonstans? Men jag kan trösta henne, hon visar inte att hon har ont. Och så blir jag igen så här, är det tänderna? Men jag känner ingen tand. Och jag får aldrig pilla där liksom. Så det är svårt att se om det är svullet också. Men det känns som att skulle det vara en tand, så skulle man väl kunna känna den lite liksom. Men det gör jag inte. Och det här är så typiskt föräldrar tror jag. Man vill hitta förklaringar. För det är som tortyr att inte få sova. Så man vill säga, jaha, var det därför vi inte fick sova? Ja, men då är det okej. Det är så man känner. Men jag har ingen förklaring just nu. Och det är skitjobbigt. Som sagt, nu ska jag ta upp min toast som jag har med mig. Och sen går till poddstudion och möter upp Alice och poddar. Och jag kan bara säga så här, återigen, att referera till det jag sa igår. Fan vad livet var lätt innan, hörni. Dock vill jag dock säga, hade jag sovit 4 timmar innan barn, då hade jag tror jag var dödare än nu när jag sov 4 timmar med Ivy. För det är som att 4 timmar är ändå helt okej när man har barn. Man har blivit så van vid lite sömn att man typ, man är så mycket mer van vid det. Men 4 timmar eller 3 timmar eller 5 timmar varje dag i flera veckor, det tar på en. Alltså jag känner mig sliten, jag känner mig trött, jag känner mig sur, jag känner mig bitter. Ah, allting. Men nu går vi till poddstudion. Okej. Ska du säga hej Alice? Okay. Visste du att min mamma också heter Anna? Ja, oh, heter din mamma också Anna? Det är den generationsgrej. Alla heter Anna på den tiden. Hej och välkommen till en ny vlogg. Mm. Alltså det är så provocerande att titta på dig. Du är så rolig för att Klara är så här, hon är inte den vännen som säger vad fin du är idag. Hon bara, har du sminkat dig? Typ, om det, jag, det är som att du hånar mig. Ja, eller typ, nu har hon fått för sig att jag bantar. Yeah. Vilket ord ingenting provocerar mig mer. För att jag bantar inte. Jag väljer att inte lägga ett ord här nu då. För att, och det är liksom taget från ingenting. För att Klara, är det något hon åt eller inte åt? Inte eller? Åt. Inte åt, ja. Jag vet att jag äter frallorna och jag äter bullarna. Jag blir tokig. Du åt dock inte bullen. Eller mackan jag köpte. Du menar när jag var mat... Du var inte matförgiftad längre då. Klara, jag gick till apoteket för att lugna min mage. Jag mådde illa konstant. Gud, jag har verkligen inte sovit natt. Alltså jag vill inte ta din spotlight. Nej, ta inte den Alice. Jag har inte sovit. Varför har du inte sovit? Jag tror inte. Du har liksom på sexat hela natten. Nej, I wish. Vad har du gjort? Festat? Nej. Du har bråkat? Nej, men det behöver vi ta i din blogg. Bråkat nattetid. Det känns lite ovärt när man kan sova. Oh, alltså vi fan. Ja, barn, då vet man. Ja, då vet man så här alltså. Där hade ju jag varit så här. Jag fattar, vi kan bråka, men inte natt. Den här zonen på dagen. Usch. Jag tror att Victor är den som kan rädda vårt avsnitt, tror jag. Du känner dig bara. Vilken press för dig, ja. Nej, men lite passiv då. Ja. Vad tänkte han? Victor vill verkligen inte, kanske. Ja, nu kör vi. Så nu har vi hämtat frukost från Alalo. Det blev banana frozen yoghurt och smoothie och croissant. Så nu sätter vi igång med poddpodden. Så nu har jag och Alice jobbat klart för idag. Och klockan är strax efter 1. Och nu är jag ute och går här med Ivy. För att vi ska gå och fixa en grej på stan med John. Men John har nu tappat bort sin mobil. Så han är på en voj nu för att leta efter sin mobil om han har tappat den på vägen. Herregud, det blir bara värre och värre. Den här vloggen, jag kände så här, den har bara varit negativ. Jag ber så mycket om ursäkt över det. Men det är också att den skildrar väl livet på ett bra sätt kanske. Och hur det faktiskt är att ha barn. Och att det är jävligt tufft att ha barn. Och jag tycker att det ska vara så här. Fan, vi måste vara snälla mot oss själva och vi måste känna att det är okej att ha såna här dagar. Och man måste känna att hej, man måste känna att det är okej att ha såna här dagar fast att man älskar de här små så mycket. Oj, hej bussen, hej bussen. Ja, hej bussen. Vinka till bussen. Ja. Det finns inget i världen jag hellre vill vara än din mamma, Ivy. Och den här lilla handen här bakom, jag vet inte om ni ser den. Ah. Men det betyder inte, Ivy, att jag kan ibland sakna bara vad jag. Förstår du? Mamma älskar dig så mycket. Och det måste vara okej att känna så här. Och jag tänker kanske att den här vloggen får... Hej, hej. Den här vloggen får kanske ta slut här nu. Ja, ja.
Och nu ska jag bara försöka umgås med min familj, med John. Vi hoppas han hittat sin mobil. Och bara umgås med familjen helt enkelt och njuta av det. För det är också grejer faktiskt som jag tänkte på att så här, vi har bara här och nu. Och det är lätt att blicka fram och tänka så här, åh, vad skönt när barnet är 4 och det är lite mer självständigt och sömnen är bättre och sånt där. Men det är också sorgligt att tänka så, för det betyder också att aj, vi aldrig kommer vara liten igen. Så att vi har bara stunden här och nu. Likaväl som jag uppmanar er alla singlar eller alla er som fortfarande inte har barn att leva och njuta av er frihet och spontanitet, så uppmanar jag också mig själv att njuta av småbarnstiden även fast den kan vara tuff. Och jag tror bara man ger sig själv acceptansen att så här, det är okej att tycka att dagarna är jobbiga. Det är okej att tycka att livet är jävligt jobbigt ibland. Men samtidigt får jag aldrig glömma att njuta, för att aj, vi kommer aldrig bli liten igen. Nej, du kommer aldrig bli liten igen. Så det är också någonting som jag vill njuta av liksom. Och jag njuter av varje sekund, ska du veta. Men inte i natt. Ja, nu är det så att jag får kräks. Jag får kräks, tack när det gör så här. Nej. Nej, jag vet inte om jag vill mer aldrig. Nej, jag vill. Med det sagt säger jag faktiskt tack och hej för den här gången. Hoppas ni har uppskattat dagens vlogg, trots att ni kanske inte var jättepositiv. Så skiljer väl livet helt enkelt. Och livet är väl jävligt fantastiskt, trots att det kan vara lite påfrestande ibland. Vi ses snart, hörni. Hej då! Hej då!